Hallå internet och välkommen till en sak Idag, uh, idag måste vi prata om Apple. Uh, ni vet, företaget som in i det längsta vägrade prata om artificiell intelligens. Uh, man har pratat om machine learning och man har, så här, man, man har gjort allt man kan för att undvika AI-begreppet. Uh, fram tills uh, investerare började trycka på naturligtvis. Och Det kunde man se då till exempel i lanseringen här nu av den senaste Macbook Air med M3-processorn. M3 M3-processorn som marknadsförs då som den bästa laptopen att köra AI-applikationer på. Och det är ju ingen som egentligen riktigt vet vad Apple menar med det men det är intressant i alla fall. Och skälet till att det är intressant ur ett bredare perspektiv att Apple nu liksom öppnar portarna och börjar prata om AI det är att vi också börjar se exempel på vad det här kan komma att betyda. På något slags basalt plan så är det intressant att säga att Apple har utvecklat egna modeller, flera egna modeller. Nu senast den 14 mars så publicerades det ett paper där de beskriver MM1 som är en slags familj av av olika stora large language modeller som man då kan, som ser ut att benchmarka ganska bra och som är utvecklade då speciellt för, för Apple. Det är också intressant, Apple nämns inte i det här paperet men alla som har skrivit det jobbar på Apple eller är knutna till Apple. Så det är, det är helt uppenbart att Apple har en egen, låt oss kalla det för grundforskning på det här området. Men det är också intressant att se vad som händer när, när det liksom bubblar ut rykten om Apple här. Till exempel när att Apple diskuterar med både OpenAI och med Google. Och framförallt Google-biten då att man, Apple och Google har ju sedan länge ett djupgående ett partnerskap kan vi väl säga runt att sök i Iphone. Om du inte gör något annat så när du söker i Iphone så är det ju Google Search som ligger i botten där. Och Det här betalar ju Google många miljarder om året till, till Apple för. Så det finns ett etablerat förhållande mellan Apple och Google. Kanske inte alltid så soligt men det finns där i alla fall. Eh, men så när, nu, när det nu liksom läcker ut och att Apple kanske funderar på att använda Gemini, alltså Googles AI-modell i Iphonen. Så ser man i, nu, innan börsen öppnade i USA så, så var Google-aktien upp 5% och liksom det gör skillnad när Apple bestämmer sig för att göra någonting när de flyttar in på ett område för det kommer så mycket med det. Inte minst då tack vare iPhonen. Eh, en annan intressant faktor är ju att kapaciteten i en iPhone till exempel överstiger vida vad vi normalt sett använder den till. Vilket betyder att det finns utrymme i en iPhone rent processormässigt att faktiskt köra en hel del lokala modeller och, och så. Um, och det här tittar man på, man kallar ju det för Edge AI, alltså när du kör AI hela vägen ute i kanten. Du behöver inte in i något moln och det finns ju naturligtvis privacy-aspekter av det här och det finns ju då som jag sa energibesparingseffekter för man utnyttja kapacitet som redan finns där ute. Vi kan säkert hitta en massa andra sådana här sustainability-effekter av att man kör AI ute i iPhonen. Um, inte minst tror att det upplevelsemässigt kommer att vara ganska spännande att kombinera enklare modeller ute i telefonen med mer avancerade modeller i bakgrunden Så att 90-95% av ditt behov kanske täcks omedelbart och i verklig realtid genom att du interagerar med modellen i telefonen. Men medan den håller på att prata med dig så kan det hända en massa saker i bakgrunden där den tar fram mer avancerade svar och så vidare. Så att man hittar ett sätt att kombinera ihop det här på. Och då kommer vi in på det som jag tycker är absolut mest intressant här och som jag tror vi behöver avsluta den här en sak idag med den tanken i huvudet. Och det är vad som kommer hända när Apple på riktigt släpper på Siri 2.0 eller vad man utkallar det. När vi, för att, mena, även om, om vi pratar mycket om AI idag och går vi in och tittar på en sajt som Similarweb som försöker lista liksom de största sajterna i Sverige och sådär. Så har vi idag eh, Google, Youtube, Facebook, Aftonbladet, Expressen men sen kommer inte Wikipedia eller Instagram längre utan där ligger OpenAI, så på en sjätte plats på listan över de mest besökta sajterna i Sverige så ligger OpenAI redan. Men det är fortfarande en nisch, va? det är fortfarande en väldigt smal del av populationen som använder AI. Men tänk den dagen när Siri helt plötsligt blir AI-enabled. När varenda rackarns iPhone och Android naturligtvis, för de står inte stilla, har AI inbyggt i sitt gränssnitt. Tänk dig den explosionen vi kommer att se då och vilka effekter det kommer att få i andra och tredje ordningen här. Det är sjukt spännande detta.